allihopa! I den här videon tänkte jag göra en review och first impression. Alltså så här recension och första intrycket på lite produkter som jag fått hem från Lumene. Och ja, det här blir första gången jag testar dem. Det vill säga first impression. Så ja, jag tänkte börja med att visa produkterna jag har fått. Och sen tänkte jag visa när jag sätter på mig dem och vad jag tycker om dem. Och bla bla bla. Så först har vi en Lumene CC Cream. Och det här är en Color Correcting Cream. Och det är 6-in-1 Foundation Concealer Primer Illuminator Longwear SPF 20. Och jag fick i färgen medium, vilket kan vara lite mörkt. Jag tror jag skulle behövt light. Men vi får se om den här funkar. Jag hoppas att det inte kommer se allt för knäppt ut. Oj. Och sen fick jag även ett Lumene CC Color Correcting Powder. Och det här är i färgen... Jag ser inte att det står någon färg på den här. Antingen är jag blind eller så står det inte bara. Men ja, det. Sen en Lumene Touch of Radiance Highlighter. Och sen har den en borste här. Ni ser ju att den är, vad heter det, lite... kladdig för att jag försökte prova den. Man vred ju här. Men jag har inte provat den på ansiktet. Jag bara provar den på handen. För att se om färgen skulle vara rätt. Men, ja. Två mascaror. Som ser väldigt tjocka ut. Först en Dual Drama Mascara. Volume and Length. For Extreme Lash Look. Och det är från deras Natural Code serie. Och det här är i färgen Black. Och det är en väldigt så här, stor och tjock borste. Och sen den rosa är också för deras Natural Code. Och det här är en Triple Shock Volume Mascara. Och det här är för Shocking, Long, Strong and Voluminous Lashes. Sen här är ett nagellack som är väldigt fint och glittrigt. Och det här heter Lumene Gloss and Care Nail Polish. Och det här är färgen 42 Sandstorm. Så där, nu har jag satt upp håret och så hämtade jag en borste för att jag... gillar inte att applicera såhär, BB creams, CC creams, foundations med fingrarna. Det är klart att man kan göra det, men jag föredrar borsta så jag hämtade den här Expert Face Brush från Real Techniques. Det här ska bli spännande. Och den här är for all skin types också. Hoppas den inte är för mörk. Kanske funkar. Vi får se. Det är en... väldigt så här liten öppning, vilket jag gillar. Så att man verkligen kan bestämma hur mycket man ska få. Annars kan det ju lätt bli för mycket. Så har jag en spegel här. Jag tror att den här färgen funkar. Man känner verkligen att det är en CC cream och inte en foundation för att den känns mycket lättare än en foundation, vilket är ett plus. Den känns väldigt lätt och den ser väldigt naturlig ut från vad jag kan se hittills. Jag tycker att den täcker relativt bra för att liksom vara en CC cream. Så den här tror jag att jag gillar. Så, nu tog jag liksom bara ett lager. Men alltså, jag tror att det räcker. Jag vill inte ha någon mer täckning. Jag tycker att den här var superfin. Verkligen. Nu tänkte jag använda den här highlightpennan. Tänkte ta den lite under ögonen. Längs näsan. Lite på hakan. Och lite mellan ögonbrynen. Den här tror jag är för mörk för mig. Med tanke på att den ska vara en highlighter så tror jag att jag skulle behöva en ljusare färg. Men vi får se om jag får det att funka ändå. Jag bara blandar ut det med samma borste. Den var väldigt lätt att blanda ut. Som sagt, jag skulle nog behöva en ljusare färg på highlighten, för nu fungerade den här mer som en concealer, men den täckte väldigt bra tycker jag. Så den här kommer jag använda som concealer framöver. Nu tänkte jag gå över till pudret. Det här är
color correcting powder och det här ska neutralisera röda grejer i ditt ansikte. Den ska jämna ut din skin tone och den ska vara velvety matte. Den ska moisturisa, den ska vara long wear och den ska ge dig en skin perfecting finish. Vilket låter väldigt bra. Så jag bara svirvlar runt lite här. Och sätter CC-creamen och highlighten, eller concealer. Jag tycker att min hudton har jämnats ut och jag ser inga så här röda grejer i mitt ansikte. Det känns väldigt så här lent. Och en matt finish fick jag ju. Jag brukar inte bli så glansig så jag kanske är fel person att bedöma det. Men jag ser i alla fall att pudret är matt. Och jag har mattat ner mitt ansikte. Fast jag inte var så glansig. Men jag gillar det. So far so good. Nu över till mascarorna. Nu vet jag inte riktigt vilken jag ska börja med. Men jag ska försöka använda båda två. Jag kanske kan ta en på varje öga. Vi börjar med Dual Drama Mascara. Vilket är den gröna. I färgen black. Nu börjar jag inte ögonfransarna men... Whatever. Så där, det var väl typ ett lager mascara. Den kanske inte gav jättemycket längd. Jag har många fler mascaror som ger mig längre ögonfransar. Men vi får se hur den andra funkar. Det är en Triple Shock Volume Mascara. Så den här är nog mer en volymmascara antar jag. Vi ska se om den kan ge mig lite längd också. Så där. Jag tycker att det blev ganska samma resultat av båda de här mascarorna. Jag skulle nog dock säga att jag gillar den här rosa bättre för att jag fick tjockare fransar och lite längre än vad jag fick av den gröna. Jag tycker att båda mascarorna var helt okej. Ingen utav dem var så här wow, men absolut helt okej. Nu har jag bara gjort ett lager, man kanske kan bygga upp fransarna och få dem ännu längre och ännu tjockare, men jag personligen gillar typ naturliga fransar. Men overall så är jag hittills väldigt, väldigt nöjd med allting. Jag älskar basen. Jag tyckte om CC-creamen, pudret och highlighten som blev en concealer. Och sen mascaran var också helt, helt okej. Nu är det bara nagellacket kvar. Jag vill inte sätta bort det här för att vi ska fira jul idag också. Men jag får ta bort på någon nagel så kan jag måla med det här på den. Så ja, vi går och målar naglarna lite. Så där, nu har jag tvättat bort nagellacket på mina två ringfinger. Så jag tänkte lägga till lite bling där. Och det här nagellacket var som sagt i färgen 42 Sandstorm. Det ser ut att vara ett pigmenterat glitterlack. Inte alls ett sånt där som bara är genomskinligt. Härligt. Det var supersnyggt. Så där, nu har jag målat mina ringfinger också. Och jag gillar det här nagellacket väldigt mycket. Det är väldigt fint, glitterigt. Jag är väldigt, väldigt, väldigt nöjd med alla produkter som jag har fått testat från Lumine. Jag har inget dåligt att säga om någon produkt, helt ärligt. Det enda var ju att det blev något färgfel, men det har ju liksom inget med själva produkten i sig att göra, utan det är ju bara såhär, ja. Så jag är väldigt nöjd. Jag rekommenderar faktiskt alla produkter, och det här säger jag inte bara, utan jag menar att jag skulle aldrig ljuga för er, för det skulle vara väldigt taskigt. De funkade på mig och jag gillade dem. Så det här blev en lyckad review och first impression. Så jag hoppas ni tyckte om den här videon. Tack så mycket för Lumine som skickade hem de här produkterna till mig så jag fick testa dem. Jag hoppas ni tyckte om den här videon så hörs vi nästa. Hejdå!